Hej alla bubbelvänner, nu är vi i San Sedonio i Hanoja och vi ska ta och prova lite korp i natt. Vi ska idag besöka Recaredo som är en av de bästa producenterna här i San Sedonio i Hanoja. Och det är en av de som är ledande för korp i natt. Recaredo var en av de bästa producenterna i Deokava. Recaredo, han är organic, biodynamisk och han har ungefär 60 hektar vinodling. Remoage görs för hand och även degorgering görs för hand utan kylning före. Så att det är mycket handarbete som finns här. Det är till och med så att på halvvägs på de här 5 åren så flyttar de runt flaskorna för att få möjlighet att skaka runt gästfällningen lite grann. Och alla viner är brutt natur, alltså inga tillsatser vid degorgeringen. Recaredos byggnad var från början ett tegelbruk, men det är nu tredje generationen som håller på med vinodling istället och produktion av kava. Vi träffar nu Tom Mata som är chef och väldigt engagerad utvecklare av verksamheten. Jag är Tom Mata från Recaredo, yes. Korpinat är ett kollektivt EU-varumärke som registrerades 2017. Det ägs av Föreningen för korpinattodlare. Var finns då korpinatt? Jo, om vi ser på den här kartan så var det finns det. Det täcker alltså hjärtat av Penedès. Föreningen korpinatt har funnits inom Kava sedan 2017 när det registrerades. Och man har alltså arbetat aktivt med en lobby för att kunna få till en regionuppdelning och för högre kvalitet. Men så kom helt plötsligt ett beslut ifrån den avgående chefen för Deokava att man inte längre tillåter någon sån här kollektivt varumärke inom Deokava. Det gjorde att de lämnade Deokava 2019 den 30 januari. De 9 producenterna är. Så var det Korpinats speciella regelverk, för de har ju lite grann speciella regelverk baserat på hög kvalitet och lång lagring. Pressningen, det vill säga kuvén, ska vara max 66,6%. Deras lägsta lagringsnivå är där Cava Gran Reserva slutar på 30 månader. Godkända druvor att odla, ja, 90% av producentens odlade druvor ska vara lokala druvor. Max 10% får vara internationella druvor. Man har en policy att de ska betala ett lägsta rimligt pris till sina underleverantörer. Det ska vara så att även underleverantörerna kan leva. Nu ska vi prova några korpinattviner. Vi provar Terres 2015, Serral del Vell 2011 och Reserva Particular från 2007. Terres Korpinat 2015, det är 55% Chiarello, 32% Macabeo, 10% Monastrell. Den är brutt natur, det vill säga 0,3 gram socker bara, så att det är riktigt torrt. Det är en fruktig smak, frisk. Fruktig smak med bra syra, lång eftersmak och riktigt god, men lite ovanlig i smaken. Serral del Vell 2011, det är 50% Chiarello, 50% Macabeo. Den har växt på kalkberggrund och den har alltså 83 månader på gästfällningen. Sockerhalten är bara 0,2 gram. Ja, mogen doft med honung, fruktig smak med fin mos och bra syra. En aning kort efter smak, men oj så god. Korpinat Reserva Particular 2007. 134 månader på gästfällningen. Det är 40% Macabeo och 60% Chiarello. Samma recept har varit ända sedan 1962. Och på den tiden så skulle man ha
mer Maccabeo i vinet. Det var alltså det som ska vara dominerande druva. Idag är nog efterfrågan mer på att det ska vara mer Cerello i de riktigt högkvalitativa vinerna. Trots sin ålder så är det en mogen fruktig doft av persika. Fruktig smak med fin mos och bra syra. Och en riktigt fin lång eftersmak. Nästa gång så ska vi besöka producenten Gramona i Corpinat. Skål och tack till den här för den här gången.